Ja, jag började ju ute på fältet då. Och jobbade som saneringstekniker, saneringsarbetare i 7-8 år någonting. Innan jag mer och mer gick över på att vara inne på kontoret och arbetsledande sysslor. Vi jobbar med vattenskador, avlopp, asbestsaneringar. Det är väl de jobben som förekommer mest. Men sen så kan det vara allt från att ta rätt på någon som har legat död väldigt länge, eller skura blod, eller sanera asbest, eller mögel, eller ja, i princip allting som är äckligt tar vi hand om. Det varierar lite, men en normal dag kan jag väl säga att det kommer in en 4-5 akutjobb i alla fall då. Oftast spolningar. Så är det nog en eller ett par översvämningar också. Ja, Kalle. Okej. Har pumparna stannat alltså? Hur mycket vatten är det då? Ja, jag skickar dit ett par gubbar så kommer jag in själv också. Så att vi är väl där om en halvtimme ungefär. Fördelarna med saneringsarbetet är ju att det är ett mycket fritt arbete. Mycket omväxlande. Det är väldigt sällan man vet vad man ska göra nästa dag. Man träffar mycket människor. Klart att det finns nackdelar med det här jobbet också. Det blir rätt mycket obekväma arbetstider. Många av de grejer vi håller på med är ju ohälsosamma om man inte skyddar sig korrekt. Och det finns ju moment som är direkt jättefarliga i saneringsbranschen också. Men med försiktighet och lite utbildning så reder det ut sig. Ja. Branschen kommer att expandera och jag tror aldrig att den kommer att försvinna. Människan försöker väl och skapa sig en bättre levnadsmiljö hela tiden. Så att saneringsbranschen kommer att bestå för alltid. Sen kommer den ju att svänga och inrikta sig på andra saker än vad den gör idag kanske. Men det är helt klart en framtidsbransch.